Ja, hej allihopa, mina YouTube-vänner, jag är vuxen mannen, förlockare 20 och den 20, heter jag också. Jo, det är precis jag, men allting är ny bra och så, och jag också. Och jag var lite spänd och jättekul, så. Idag är lördag, 8 april, så. Och jag sitter här i bilen. Min mamma och pappa är går kysk, så. Det presenter till för min syster, Mova. Så. Men nu blir det påskafton idag, så. Det firar lite oss mina föräldrar, så. Och jag är en bra kille, så. Och är snäll. Jag är snäll, jag är tuff och bra. Det kan man vara avsluta, så. Det kan man göra. Ja. Här är det bara så. Jag har bara det så lika, så lite, det får man det göra så. Ja. Det kan man göra. Ja. Jo, prenumerera med kanal och lacka och tumma upp. Så. Och allt ni vill göra. Och det är så mycket alla länkar i YouTube, vänner. Så. Alltså jag älskar som fans mycket som jag vill om er. Alltså jag älskar nya tjejer som är bättre. Så. Mitt nu. Sen vänta lite. Så. Ja. Vi ses i nästa video. Till på söndag. Så. Ja, det är det mamma och pappa gick in nu. Så. Ja, jag har det bra, trevligt lördagskväll och dagen och det också. Jag är en fin kille med jättemycket som jag vill. Och Jag vill filma på mig själv, därför jag vill snacka mycket med er som jag vill. Så. Ja, det är bra. Här ska jag lägga ut på YouTube nu och på Instagram också, den här videon. Ja, det är bra. Och ja. Att möjligt så. Och ha det bra. Så. Ja. Jag har det bra. Jag har lovat till mina vänner och kompisar. Och som jag vill. Så. Men är jag inte upp nu. Mer. Nej. Vi måste. Vi måste vänta ihop och så. Nu måste jag vara YouTube-vänner bara. Istället för mig. För min skull. Och för era skull. Sök på mig till min vlogg. Sluka och den sorterar. Det också. Ja. Så, och jag till. Jag har det bra, fin, trevligt, glad påsk. Med er allihopa. YouTube-vänner och ni kan skriva jättemycket, kommentera studio-vänner glad påsk med mig. Just det, ni kan göra. Ja, och ett till. Kör som rycker och med jättebra. Jag kan säga, jag slutar inte som en harje. Just det, ja.
Så och du har det bra. Så här på skram. Jag är snäll bara. Bara så. Och snäll och ledsen bara. Läsa kille. Bara så. Ja. Jag gillar mest ledsen bara. Bara så. Och ett till. Jag är låg kille istället för mig. Ja, men hela tiden som jag vill. Ja, det är bra. Alla dagarna, alla vardagar och alla i helgen. Jag är låg kille. Ja, puss och kram, hej.